passa på att tipsa er alla om det som händer på torget idag. Vi kommer ha musikutdelningar och artistuppträdanden på två scener här under dagen. Både på lilla fansrocket och sen senare även på stora fansrocket. Dagens final kommer bli ett gratis showcase med rapstjärnan Erik Lundin. Det kommer ske 15.30, så håll dig kvar i Skärholmen. Vurgit, vurgit! Come on, Lily.